Vänta, jag måste bara ringa Lycke på Redbro. Upptagen man. Ja, hallå på er allihopa. Jag kommer med en liten snabb rapport där. Det blir en kort video inför helgens största sammandrabbning. Back to the autumn race. Det här ska bli så jävla kul alltså. Så att jag ska försöka få några ord från Stefan Pontan himself så fort han är klar. Han är jätteupptagen och stressad nu. Det är dagen innan det. Innan dagen det. Så att så får vi lite mer info vad som händer i helgen. Alltså jag har gått och väntat på den här helgen jättelänge. Nu tror jag. Du kanske kan få han. Tja! Hallå! Fan alltså, jag vågar knappt säga hej för du är så jävla stressad. Ja, det är ganska mycket. Ja. Nu blir jag stressad för att du är stressad, så jag vet inte vad jag ska fråga. Jag har faktiskt en fråga först, Stefan. Kör! Det är kanske helt oviktigt. Förra året körde du ju Star Wars-tema. I år kör du tillbaka till framtiden-tema. Ja. Ja, men det här var en sån rolig grej inför. Men varför? Det är ju idésprutan, Matte Söder och Jack på Wide Open. Det är de två. De ska ta sig all cred. Okay. Det är i och för sig ganska bra filmer om man säger så. Ja, det är kul. Det ska bli kul att se vad dina står då. Ja. Hörru. Lite snabbt nu då. Så vi får ut lite info till våra besökare och förare. Vi ska börja snabbt med... Träningarna börjar klockan... 8 var det va? 8. Jag har inte sett nya tidsschemat än, men jag tror det. Och sen sparkar heaterna igång... 10 var det va? 10. Eller halv 10 till 10. Yes. Lunch, 11:30, 12:20. Ja. Planerad final tror jag var 16:30. Yes. Nu, tidsschemat. Man släppte det igår kväll, jag har fan inte tittat på det. Jag har bara hört folk prata om det. Nej, okej. Okay. Ja, men då har vi tid där till att börja med. Ja. Sen, jo, jag hade en till fråga faktiskt. Förra året var det ju en kanonsuccé, eller hur? Alltså, ja, det var ju... Hyfsat. Örsas stubbra i standard. Då körde vi, eller du körde insamling till fond... Ja, Ingvald Johanssons minnesfond. Ja, precis. Semofond. Jag är så jävla nyfiken. Vad bringade du in? Nej, det var ingenting. Det var skitdåligt. 19 000. Nej. Jo, pistolet. Va fan, det var ju tusentals besökare. Va? Ja, men de betalar ju inga. Alltså allt var gratis. Ni får fan ta öppna plånböckerna, folk. Alltså för helvete. Ja, men samtidigt, vi hade ju inga så här QR-koder som man kunde swisha på eller någonting heller. Det har vi i år. Ja. Men i år, förra året gick jag hårt för priser. Ja, just det. I år tänkte jag om det har gått hårt för pengar. Förra året drog vi in, jag tror 270 000. Men sen skulle allt betalas. Alltså vi hade busskostnader, bussen gick typ på 50 000. Öltältet förra året kostade, tror jag, 58 000. Var det väktare 10 000, det var spiker, tidtagning, ambulans, toaletter 20 000. Alltså pengarna rasade iväg fort. Så nu tänkte jag, nu steppar jag upp det. Så jag kan säga så här, vi har fått in över 500 000. Återigen, öppna plånböckerna för fan! Nej, men så i år känns det mycket bättre. Det... Ja. Och sen har vi första pris till totalvinnaren i år. Burker potten. 40 000 till vinnaren. 40 lax. Ja. Och sen tvåan får ish. 20 000. 20. Trean 10 000 i Open. Och sen har vi rätt mycket priser som ska lottas ut också. Ja, det är... Grill, cykel. Jag skulle hålla mig lugn med att, men det gick åt helvete. Det har blivit mycket priser i alla fall. Så grillen, den kan vem som helst köpa på lotter. 100 kronor lotten. Det är 600 lotter är det. Jag har sagt 400, det är 600 lotter. Så fort de är slut, jag hoppas att de är slut till lunch, då kör vi dragning då. Det är en grill för 40 000. Det är en solsidan grill, den är värstig. Ja, den vill jag ha. Ja, det är många så. Jag tror inte jag vill ha dem. Jag är ju, min fru sa, du kan inte köpa. Tänk om du skulle vinna. Alla tror att du, jag bara, nej. Men jag sa, får vi köpa ändå? Bara fräst hon. Ja, men det låter jävligt coolt alltså. Jag har ju fler frågor. Eller, vi har ju
antalet startande 200. Ja, 240. 240, ja. Det är dryga hälften, eller dryga hälften motionsåkare i helbilligklassen. För vi fick, du fick ändra om lite. För ja, jag hänger inte med hur det blev nu. Det är ju Martin Eliasson och Göta styrt upp det där. Med inte 120 varje klass var det. Ja, det blev något ish där. Ja, precis. Ish. Det blev någon jävla ändring, men jag vet inte. För det där måste fan ha varit rekord på... Men när du släppte platserna... Ja, vi hade ju för lite Hillbilly, för mycket Open. Ja. Så nästa år, då kommer vi kanske... Då kanske vi kan ha 40 i Open. Precis. Ja, för elitåkarna, det är ju finest folk tydligen. Ja, precis. Det är Hillbilly, det är ju det som... Vi, Hillbillysar, nu kommer inte jag då få åka Hillbilly, för jag var så jävla seg på att anmäla mig. Skitsamma. Men till nästa år, eller vi kommer ju få se i år också, då kommer vi få se de bästa göra sitt bästa. Det kan bli kul att se. Ja, alltså jag ska inte uppehålla dig för länge nu. Jag hade säkert missat massa grejer. Jag har grejer. Väl en... 25 missade samtal i den här intervjun. Så att vi gör så här, Stefan. Vi kommer ju... Det kan filma imorgon också. Ja, precis. Hörru, tusen stort tack. Jävla tack. Jag får ta en liten group med dig. Okej, gubbar, tjejer, flickor, allihopa. Imorgon smäller det. Själv så håller jag på och bygger upp Göta MS-depån. Den ligger långt där borta, så jag tänker inte springa bort och visa mig, utan den kommer ni se säkert, ni som kommer hit. Och kan vi ta en liten knatning här och kolla hur det ser ut. Upps. Fan, där är ju tv-borden också. Hörru! Välkommen tillbaka på året! Det här är ju kändis! Nej, det vet inte fan, det är ju TV-bonden, Jocke! Ja, läget! Hörru, du ska köra imorgon, va? Nej, jag ska vara öldrickande besökare imorgon. Ja, men jag ska vara både och. Jaha, ja, det är bra att kunna komplettera. Ja, jag menar det, förena nytta med nöje. Jag menar det. Kul att se det här i år igen. Ja. Har du trimmat cykeln i år nu? Ja, jag har strykt den faktiskt, för att det gick så in i helvete fort förra året. Ja, det är rätt ju. Hörru, nu får du öka lite här. Vi kan lägga på rappar, vi kan leka imorgon. Ja, det är bra. Okay. Yes. Och vi tar en snabb genomgång på Jåken då, för det är väl det alla vill veta hur det ser ut. Vi kommer alltså... Ja, jag vet att det blir surrigt och bökigt här, men vi kommer komma ifrån där den där grävan står. Åka runt. Nu syns ju inte det, men vi kommer att vända om här. Nu går väl jag som att vi ska köra. Och upp för rampen. Den är brantare än vad den ser ut på bild, kan jag säga. Se om jag... Jävlar, den här är hal alltså. Fan, kommer jag upp på den gående? Ja, då råkar jag komma åt stoppknappen då. Skitsamma. Vi fortsätter promenaden. Så, har du kommit ner för rampen här. Sen ska vi in till beachområdet. Ser ut så här. Det är en stock i början. Och sen har de fyllt upp med massor med sand. Och det kommer väl förmodligen bara bli en mesh av alltihop här. Efter första träningarna. Och säkerligen under heatens gång. Så att det kan bli kul att se. Och jag tror att... Det är ju mindre skaderisk i år än vad det var förra året. När vi hade stockarna. Så att... Ja. Det ska bli intressant där. Så att där har ni åken, gott folk. Det var inte mer än så. Sen, jag la ju ut igår kväll, la ju ut Matilda Huss
testvarv där, så nu fick ni se hur banan såg ut där också. Den är ju en vanlig stubb och åker, så det är väl inget speciellt. Men det utlovas regn i natt, ett gäng millimeter. Så att det kan nog bli halt deluxe imorgon. Men ja, nu, som det ska vara helt enkelt. Ja, det här är så jävla häftigt. Kunna få vara här och delta av hela den biten. Jag tänkte jag skulle gå bort till skopptältet där och se vad de håller på med. Och höra vad de tycker och tänker. Ja, återigen då. Jag missade ju anmälan till Hillbilly-klassen. Så jag fick ju snällt anmäla mig i elitklassen. Jag har ju ingenting där att göra. Men för att köra så var det typ det jag hade. Och så imorgon kommer jag komma absolut sist. Ingen snack om det. All right. Nu är vi i skottlägret här. Ska vi se om jag, han känner jag igen. Mr... Tjena dig grabben. Vad händer? Har du fått ordning på det här nu? Jag åker Yamaha imorgon, ja. Ja, vad tror du om det här då? Det blir kul. Det är som alltid all in. Ja. Stefan Pantan. Precis. Nej, det här blir viktigt. Jag har inte kollat banan så mycket. Ja, jag har precis knatat upp för Jokerlinen för den där, ja nu ser vi inte den rampen. Den var inte ens lätt sand att gå upp för, kan jag säga det. Nej, jag var inte upp på den, men jag sa att det var lite sand. Du Patrik, ta en promenad och känn efter, jag håller på att ramla när jag ska gå upp för den där jäveln. Det var här i tisdag, det regn så att ingen kommer upp. Nej, den var faktiskt inte orolig för, mer sandpartier. Ja. Har du någon förhandstippad favorit? Ta ettan, tvåan, trean imorgon i Open-klassen. I Hillbilly. Ja, okej, okay, vi tar Hillbilly. Då har vi nummer ett. Då har vi Thomas Persson Nordahl. Och är det inte etta så blir han tvåa. Jag var inte dålig sist, men nu är jag lite mer pepp med kavan. Ja, just det. Annars du har vi Krille Huss, Patrik Ekström, Danne Jansson. Där skulle kunna vara topp tre också i Hillbilly. Ja, oh, vad fan, de kör ju inte långt. De skulle ju kunna köra elit, de här gubbarna. Vad har vi elit då? Elit? Jag? Ja, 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 men... Ja, men är du med pallen? Alltså, jag tänkte ju försöka hålla igen lite. Mm. För att inte det ska bli tråkigt för publiken, ja, tänkte jag. Så att det blir lite så fight. Det blir lite liksom fight. Ja, men jag märker att de liksom sprattlar emot för mycket. Då får väl... öka helt enkelt, inte svårare än så. Så att vi börjar med mig då, fast vänder vi upp och ner på listan så kommer jag komma först. nej, jag tror, alltså nu har jag jävligt dålig koll, men den här Filip Bengtsson ska vi köra? Nej, han ska inte köra. Gifting ska köra. Nej, han är skadad. Jaha, så det är två topp... Olle Gerhardsson. Glömmer jag som är krossilid. Anton Nordström, Graf. Han vann ju förra året. Gole! Gole är mitt bett för att vinna. Han kanske borde ha vunnit förra året, men han gjorde inte det. Han vann med tre hit och vurpa i finalen. Ja, då borde han vara revansch 20 i år, tycker jag. Det kan nog bli åka. Ja, det tror jag. Själv då? Kava Åkan. Är det den som står där borta? Ja, det är det. Då måste ja, vi gå och titta på. Jag har fått spuffa loss på en 450, men det har jag gjort. Vad är detta? Du körde ju trogen Huskvarna och allt det där. Men nu är det Kava som gäller. Ja. Fan vad fin den är. 250. Jag ska få på lite coola retrodekaler också. Ja. Och värsta jäkla... Dakar-tanken. Ja visst, du kommer inte behöva tanka imorgon inte. Nej, jag kan inte. Jag tankar på morgonen och sen har jag ändå tre fjärdedelar kvar. Ja. Men av att döma så din senaste video så gick det ju bra på den här. Jag vet. Det känns jättebra att åka på den här. Den är ju faktiskt... Det är lite roligt. Det är väl en nytändning då kanske. Och sen när det går bra föder väl kanske mer. Går bra. Men jag känner mig peppig för imorgon. Och det är lite mer krosshoj där även om det är X-modellen. Ja. Nej, nu ska det fan bli åka av, även om det är 250 också. Ja, det betvivlar jag. Jag tror folk har missuppfattat det. De tror att 250 liksom, det räcker inte till. Men det är nog faktiskt en...
absolut bäst. Det är nog kul med det lilla sätt och kartskissen. Den är rätt smidig, så den är rätt nice i kurvan. Ja. Sen är det väl där att ha lite mer pulver ut på rakarna kanske. Men det... Förresten, vet du om det är någon som kommer att komma på starka vargen i år? Ja, jag vet. Jimmy kommer åka stark. Om han får, sa han i sig. Ja. Det kan bli intressant att se. För den tror jag är nog riktigt startsnabb. Av vad man har sett. Ja, verkligen. Den är ju mycket pulver i. Och det är liksom lättkört, det är inga växlar. Så det är lättkört på en sån här bana när man kan. Jag har faktiskt provkört en varg. På typ gräsbana. Bara för några veckor sedan. Det var jättelättkört. Ja. Det är liksom inga växlar. Det är inte jäkla växlar. En sån här är ju mycket växlande liksom. Och du ska pricka det ner. Och vargen är ju bara... Men är, hur känns botten? Är den så här snäll och mjuk eller är det liksom, den drar på rätt hårt eller gör den inte det? Jag körde, det var en 60 hästar så jag körde den nog med 60 hästkrafter. Alltså det är mycket effekt så det är lite speciellt. Man måste komma in i det. Jag tror man kan liksom laborera ner effekten, man behöver inte åka på full effekt. Alltså. Ja. Det är klart, det är ju el, det är lite på och av och... Skulle det vara halt här, regnet, då är det nog svårare. Men är det som nu, nu ska det komma lite regn, men nu är det ju Kungsdagsfester, då är det... Ja. Jag tror dessvärre att vi kommer få det jävligt halt på morgonkvisten. Alltså med det regnet som ska komma. Och sen vet jag inte om de kommer att harva och kultivera och allt det där innan. Men det kommer nog inte gå så jättefort i början tror jag. Jaha, jag ska försöka få ner speltiden här tänkte jag. Så att folk får se vad som händer. Men jävlar vilken fin bike du har skaffat. Nu vart jag sugen här. Kommer det hela tiden. Det ska ju på med lite lokal också. Det gäller att vara ute i god tid. Oj. Ja, det syns inte. Kolla, KX Retro. Fy fan. Va? Du snackar 91 här då. Ja, men. Det är fan så coolt. Ja, det är verkligen coolt. Fan, du skulle ha en blå sadel också. Ja, jag vet. Jag borde ha haft en blå eller typ lila. Så, precis. Med rosa Kawasaki på sadeln där. Ja, ja det är fan. Ja. Nej, kan det vara allt, eller? Men du, ska du sätta och klistra det här i släpkärran nu, eller? Jag tog med hojen för jag tänkte att på en lucka här så får jag börja klistra. Jag slipper göra det två år i natt. Ja. Ja, det blir nog skitbra. Men nu måste jag fan klippa här. Så att vi får ut den här videon. Som sagt allihopa. Det här ska bli sjukt jävla roligt. Imorgon. Den 14. I 10. 2023 smäller det igen här ute. I Örsundsbro. Ta med er, fyll på kaffetermosarna. Nu finns det ju mattält och foodtrucks och grejer. Ta på er underställ. Gummistövlar, ta med paraply utifall att det kommer lite mer regn. Så kör vi på det. Hörrni, tack för att ni kollar. Vi syns imorgon. Kängling på er.